slå sitt favoritslag ner i forehandhörnen, men det är ju fel spelare att göra det emot. Ja. Två matchbollar. Nordin vill ha in show på banan om det blir seger. Jag tror det är det det gäller här. Ah, den är ut. Den är ut. Det är Linnea Skymber och Ransa och Sora. Kolla, och var det show någonstans? Show är på banan. Ja, vilken match. Alla ska ha stort tack för den här matchen. Ja. Samtliga på banan. Ja, nu är show som bäst. Ja. Ja, Pablo sitter och jublar hemma. Det är, vilken prestation! Åh, herregud, jag är alldeles svettig. Men in med tjejen i studion. Ja. Ja. Show, skit. Vamos! Vi måste nästan prata med, hur är Aranzas engelska? Ja, superbra. Är den där? Ja, ja. Vi måste väl ha ett snack med Aranza. Ja, ja, ja. Vi måste in Aranza. Ja. Vamos. Vi börjar med Aranza. Ja, det ska sen vi göra. Linnea. Börjar med lite spanska till Aranza här. Ja, hon är hon. Yeah, you're gonna be super fun. Hola Aranza, qué partido. Vamos. What a game, what a game and what a performance, and I think you have grown a lot of new fans in Sweden. Can I speak in Spanish, please? No, in Spanish is muy fatal. Okay. Pero no inglés por tú? Más o menos, so-so. So-so is okay. So-so is okay. ¿Qué partido? Habla con el partido. El uno. What do you think about the game? No, pero vení, sí, ya sé, pero no le puedo contestar en español. Det här är bra. Nu är det Niklas som är... Bueno, la verdad que estoy muy contenta de jugar en Suecia. Es la segunda vez que estoy aquí. Y estoy muy, muy contenta de tener nuevos fans, la verdad. Y mi compañera, que es una genia. Ja, hon är mycket nöjd i alla fall med att vara i Sverige. Hon är mycket nöjd med att spela. Hon är mycket nöjd med sin nya kompanjon, Linnea. Fråga vad hon tycker om Linnea. ¿Cómo se dice de Linnea? Linnea, what do you think about Linnea as a player? Está jugando, jugó muy bien. La verdad que ha jugado ya sola la final. Y estoy muy contenta de haber jugado con ella. Y me parece que tiene... un proceso muy largo de mejora y creo que va a jugar muy bien. Det här är episkt. Ja, hon är i alla fall nöjd med Linnea, så mycket kan jag förstå i alla fall. Ja, I think we're gonna talk to Linnea now. Muchas gracias. Sí, mejor, mejor. It's better. Muchas gracias. Thanks. Niklas, ja. Nu är du röd i ansiktet. Det går så snabbt så jag bara... Telefonröd. Alldeles stressad. Världsklass. Ja, det är bland det roligaste jag har varit med om. Världens bästa Instagram-bilder. Nu känns det lättare. Till julet nu ska du till julet. Ja, wow. Håkansson ska gå bak till julet. Och Nordin och, jag ska och försöka... Edin sitter kvar. Ja, jag ska försöka hämta mig efter... Spanskan. Jag tyckte ändå jag förstod lite, men det går inte att ställa några frågor. Nej, men det var bättre efter i en... ett par Fanta Limon. Ja, möjligtvis. Ja. Där nere i Spanien. Ja. Nej, men vilken match, Norin. Man är alldeles paff.